Tjena! Nu är det spännande här. Jag har fått på ett sån här GTIR-svänghjul från Yamaha. Som ska göra att den blir lite mjukare i gången. Den här YZF-en, som Kvarnstrand säger, den är lite sprättig. Och det har det väl varit, lite sprättet. Jag har kört med 1350-drevning också. Men nu har jag börjat att laborera lite med drevningen också. Så nu kör jag 1250. Jag har gått ner en kugg fram, det vilket motsvarar cirka 3,5 kugg bak. Cody Webb, USA, han kör en beta. Han kör faktiskt på 1253 när han kör enduro cross inne i staterna. Så att jag behåller nog den här 1250 till vinterkuppen nu i Karlsborg. Och nu är det spännande med svänghjulet, hur mycket detta gör. Så att jag drar på hjälmen, på med handskarna, och så drar vi en liten sväng här på min lilla testrunda. Det är blixtrande fint väder idag. Så att vi hojtar på. Så häng på nu här medan hjälmen snurrar på. Kanonväder. Det är väl någon minus. Strålande solsken. Det är inte en människa här ute. Strax utanför stora staden. Så får vi se hur detta verkar. Det är som sagt ruskigt spännande. Med lite GTIR-grejer. Sånt som kallas för fabrik-grejer. Riktigt kul. Känns lite i gasen redan att den inte är riktigt så rapp som den var innan. Vi får väl kolla läget. Thank you.
Ja! Det var en helt ny hoj. Helt ny. Så fint den drar. Inget sprättande. Jag undrar hur det är med lite mer vikt i svängen, för den är otroligt stark i motorn. Ja, jätteroligt. Helt ny. Väldigt mer, mycket mjukare i gången. Samtidigt som jag känner att det är en hel del ork. Så att det ska bli jätteroligt. Till Karlsborg detta. Ja, och vi fortsätter att jobba på idag. Kingling i skogen. Hej.